Vi brukar säga att vi är den överlägset mest sofistikerade arten av primater. Men om man studerar vårt beteende så ser man att det är lite si och så med den saken. I den här serien visar vi upp människans inre apa. Med hjälp av experiment och dolda kameror. För att blottlägga instinkter som har sitt ursprung i apornas värld. Gör dig beredd att lära dig djungelns lag. För precis som alla andra människor är du en primat. Eller annorlunda uttryckt en apmänniska. Man behöver inte studera apor länge för att se att de gillar sex. Behovet av att hitta en partner styr en stor del av djurens beteende. Men när det gäller kärlek och romantik är det en viss skillnad mellan oss och våra apsläktingar. Primates aren't bashful at all about sex. It's anytime, anywhere, in front of anyone. Vi människor är lite mer pryda av oss. Som vi kan se i den här scenen. Det här är ju ingenting mot hur aporna gör. Men omgivningens reaktion talar för sig själv. Seriously, there's people having lunch here? Oh, sorry. You know what I mean? Sorry. For us, in our human urban jungle, we're much more circumspect about sex on show. And probably the main reason is to avoid attention and therefore to avoid conflict. Så har evolutionen styrt oss till att para oss i avskildhet. Men är vi verkligen så annorlunda jämfört med aporna? I det här avsnittet visas hur instinkten att locka till sig en partner driver alla primater. Fysiskt och kemiskt. Very nice eyes, by the way. Oh, thanks. Vi har utvecklats till att dölja våra parningsstrategier. Vi ska analysera signalerna från den inre apan, vilket man kan ha nytta av i parningsleken. No way! Vid första anblick verkar primaternas parningslek mycket enkel. När en hona blir redo att para sig kan hon inte undvika att visa det. Fruktsamheten syns tack vare den här svullnaden. Och för hannarna finns inget mer omotståndligt. När de ser det här vet de vad som gäller. Honorna svullnar upp under ungefär 10 dagar av brunstcykel. En del aparter svullnar ännu mer under brunsten. In baboons, the female's body weight will increase by about 14% when they've got a swelling, and I think in pigtail macaques even 25%. So these are really big, conspicuous signals. Vissa forskare tror att kvinnobrösten är permanenta versioner av aphonornas svullnad. Men även om männens lust väcks av dessa kroppsutbuktningar så har de fått lära sig att inte visa det offentligt. I det här försöket har Kelly Ann fått i uppdrag att besöka ett oromantiskt köpcentrum med dold kamera i BH. Come on, boys. Försöket ska visa hur många gånger medelmannen tittar på hennes bröst under ett vardagligt samtal. Do you know the time? Yeah. 10 to 1. Do you work in advertising? Oh, I thought I knew you. I'm new here. I'm trying to decide where to eat. Do you know if this place is any good? They just do like sandwiches and stuff like that. Like, okay. Because I kind of want like an egg sandwich. Egg sandwich, that'd be okay in that. You think so? Pretty decent. If they don't have it, is there like another place I... 4 diskreta blickar på mindre än 20 sekunder. Men en försöksperson räcker inte. Excuse me, do you know what time it is? Yes, it's 12:30. Första blicken inom bara några sekunder. Excuse me, do you know what time it is?
12:30. Excuse me, do you know what time it is? Time. 12:40. Det kanske är socialt olämpligt att stirra på bröst, men män är precis som apor programmerade att reagera på fruktsamhetssignaler. Den inre apan kräver liksom en titt. Men det finns också andra mycket mer subtila kroppsliga signaler som vi delar med våra apsläktingar. Titta på de här två ansiktena. Vilket är mest attraktivt, tycker du? Valde du det högra så valde du den fruktsamma kvinnan. Det här är nämligen en blandad bild av flera kvinnor vid ägglossning. Bilden till vänster är gjord av ett antal kvinnor som inte har ägglossning. Vid ägglossningen förändras hudens lyster för att bli mer attraktiv för män. Ännu ett trick som vi delar med aporna, fast i deras fall handlar det återigen om de svullna rumporna. As they reach peak fertility, so the color of the skin changes, gets pinker and pinker and pinker until it's really very, very bright. Is like a massive kind of banner to all the males to say, I am absolutely at my peak fertility. Aphonornas rosa bakdelar motsvarar kvinnornas glansigare hud, rosigare kinder och rödare läppar. Allt tack vare ökad östrogennivå i kroppen. Miriam Law Smith är evolutionspsykolog. Hon har bjudit in en grupp män för att de ska visa att de är som apor som reagerar på honornas signaler. So, take a seat here. So today you're going to be doing an experiment on attraction. So we're going to be bringing men in. It's a straightforward experiment, looking at pairs of faces and deciding which they find more attractive. The task is on the computer. You're going to be asked to choose between pairs of faces. Alla killarna säger att ägglossningskvinnornas ansikten är mest attraktiva. Results that confirm previous research that shows that men prefer the faces of women when they're ovulating than the faces of women when they're not. Men vad killarna inte visste var att utrustningen de kopplades ihop med var avsedd för ett hemligt test. Hon är ingen vanlig labbassistent. Hon är 2 kvinnor. Tvillingarna blev ombedda att styra sina månadscykler så att en av dem hade ägglossning och den andra inte. Och när försökspersonerna tittade på bilder i datorn turades tvillingarna om att gå in i rummet. Reagerade killarna olika på de 2 kvinnorna? Vi backar bandet och kollar. Okay, he's definitely getting more relaxed as he settles into the experiment. I think we're ready to send in the first twin. Den första tvillingen är den som har ägglossning. Hon mäter männens puls och hudreaktioner. GSR, galvanisk hudrespons. Just as twin A's gone in, the ovulating twin, the GSR has shot right up. He's starting to sweat a little bit. He's got a bit physiologically aroused. Over here, you've got the heart rate. That's also gone up. His heart's beating faster. It's definitely another sign that he's slightly aroused. Okay, so it's reached a nice low baseline again now. He's very relaxed. He's not aroused anymore. I think it's time to send in the second twin. Han märker inte att det är en annan tjej som kommer in i rummet. Okay, so the second twin's gone in. His galvanic skin response and his heart rate have gone up. But interestingly, not quite as much as when the first twin, the ovulating twin, went in. Alla männen reagerade starkare på tvillingen med ägglossning, oavsett vem av de 2 som gick in i rummet först. We can see it's gone right up as soon as she walked in the door. Så i likhet med aphannar blir män mer attraherade av kvinnor när de är fruktsamma. Men aphonans svullna bakdel avger också en lukt. Aphannen känner på lukten när honan har ägglossning. Men kan människor göra likadant? Nästa del av experimentet. Tvillingarna har tagit med sig t-shirtarna de sov i föregående natt. Kommer männen att kunna lukta sig till den fruktsamma kvinnan?
So I'd like you to have a smell of each of these. Right, okay. And tell me which one you find most attractive. Put your head in and have a good whiff. Kvinnans kroppsdoft förändras faktiskt lite grann under ägglossningen. Okay. That's A and that's B there. Okay. Which one do you prefer? I prefer A. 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 Well, interestingly enough, actually, T-shirt A is worn by a lady who's currently ovulating. So you picked the lady who's fertile over the lady that isn't fertile. Okay. Okay? Cool. And I'd just like to bring in the lady who was wearing T-shirt A. Yay. Okay? And so she's currently ovulating. You preferred the smell of hers. And I'd like to bring in the lady who's wearing T-shirt B. No way. She's currently not ovulating. We found that in the T-shirt test, 100% of our men actually preferred the T-shirt worn by the ovulating twin, which is a fantastic result. Alltså, i det här fallet är män som aphannar. Strax ska vi visa hur man kan utnyttja de här kunskaperna till egen fördel. Vad kan apor lära människor om hur man blir framgångsrik hos det motsatta könet? Lektion 1 handlar om att göra ett gott första intryck. Schimpanshannarna vet hur man för sig inför honorna. Den dominante hannen får så många honor han vill ha och får para sig så ofta han vill. Så här har män en del att lära sig. Det är viktigt att visa självsäkerhet. Se så bestämt han går. Han ser imponerande ut också med sin snygga päls som alla i flocken är villiga att putsa. Och han ser dem rakt i ögonen när han visar dem uppmärksamhet. Man har bara en chans att göra ett gott första intryck, så det gäller att tänka sig för. Primatologen Isabel Benke Izquierdo har varit många månader i vildmarken för att studera apbeteende. Hon kan förmedla en hel del kunskap om hur man bör vara för att attrahera det motsatta könet. In this experiment, we'll hopefully demonstrate that the same principles that underlie mate choice in our ape cousins in the jungle are at work in humans. Isabel har bjudit in singeltjejer till en välgörenhetsauktion. Där ska de lägga bud på de här unga männen. You are the kind of male that every great ape female wants. Isabel lär halva gruppen hur högstatushannar beter sig. First, in terms of body language, great apes are confident, are dominant. So it's very important that your shoulders are back, that you stand comfortably, and very importantly, look at women's eyes. De andra ska bete sig som lågstatusapor. You're submissive. You have a close body position. You don't want to advertise yourself very much. There's also some signs that we use to tell when a great ape is stressed, which are called displacement activities. So self-scratching, for instance, or perhaps sometimes touch your face, right? Om Isabels idéer stämmer så kommer de 4 högstatuskillarna att betinga högst pris på auktionen. Lågstatuskillarna får börja. De har nu tränats i att visa upp en mindre attraktiv stil. Den här killen är som en kopia av den undergivna schimpansen. We have here a great ape who is a subordinate. He doesn't signal confidence or dominance, assertiveness. So female primates in generally will not go for this kind of great ape. Can I start bidding at $1? Den här hannen verkar självsäker, men han är slarvigt putsad och hans händer avslöjar nervositet. Den här killen har ett tydligt fel. His shirt is not buttoned properly. So that suggests lack of coordination, and that is not a desirable quality given that if you have children with this person, they will probably inherit that. Okay, let's just try for $1.
Och här kommer en kille med händerna i fickorna och flackande blick. Han visar helt klart osäkerhet. Can I start bidding at $1? $5. Det sammanlagda budet för de första 4 blev $28. Nu ska vi se om högstatusaporna kan höja buden. Så här ska det se ut. Huvudet högt och perfekt putsning. He's signaling genetic fitness, so he's probably very healthy. His coat, so to say, is perfect, so that's very attractive. 20 Den här killen gör en självsäker entré och tar plats i rummet. He's wearing glasses. He's wearing this kind of academic type attire, signaling big time intelligence. Intelligence is a trait that is universally liked by female great apes. Schimpanser kan knäcka nötter med verktyg. Intelligens är en starkt ärftlig egenskap och det är förstås mycket attraktivt. Okay, we're set for 20. Ett stort leende och perfekt putsad. Se hur han visar upp sig för flickorna. Female primates not just go for genetic quality, the sense of fitness, but they also go for personality traits. Being nice and openness are highly desirable qualities. Sold! $12. Den här killen är ståtlig och visar det. Och blicken är orädd, som hos den dominanta apan. I think this guy's gonna do really well. $10. Det visar sig att högstatushannarna drog in dubbelt så mycket pengar som de andra 4. Sammanfattningsvis, för att göra ett gott första intryck, gör bara som aporna. Gå bestämt. Ha ett välputsat yttre. Och visa alla ärftliga goda egenskaper. Allt det här kan vara avgörande för honans vilja att bilda par. Men om man inte är naturligt dominant och välputsad, hur ska den mindre attraktiva hannen göra för att få en partner? Aporna har en strategi för det också. Honorna är svaga för hannar som är godhjärtade och snälla mot ungar. I schimpansernas värld är det oftast honorna som tar hand om avkommorna. Men här är det en hanne som bär på en unge. Först håller sig honan strax intill och verkar orolig över hannens avsikter. Men när den stora hannen börjar leka med ungen så slappnar honan av. Det är tydligt att hon uppskattar hannens mjuka sidor. Babianerna gör likadant. In baboon society, often a new male, when he comes into the group, he will spend a lot of time playing with infants and grooming infants for a particular female to basically ingratiate himself with her. And for humans, it's not that different. We also find it very attractive when we see a man that's obviously got a nurturing side. För att visa samma sak hos människor krävs försök med dold kamera. Chris brukar inte ha framgång hos kvinnor. Nu ska han be främlingar om hjälp med att ta fram bilnyckeln. Först ska han ha famnen full med frukt och sen med valpar. Kommer de olika bördorna att påverka kvinnornas reaktioner? Sorry, I'm just trying to get the melons in the car. Can you, really? Sorry, can you just help me with my melons into the car? Sorry? I need to get my melons in the car. Frågan är om det går bättre med valpar. Oh, you're licking my face. Stupid puppies. Sorry, I'm just trying to get the puppies in the car. The keys in my pocket. Is that all right? Den här gången lyckades han direkt.
That's great. Thank you very much. Thank you. Look, I think my keys are in my pocket. Genom att bete sig på ett faderligt vårdande sätt får Chris äntligen kvinnornas uppmärksamhet. I can try and get these two in. Thank you very, very much for this. Thank you. Och det kommer fler kvinnor som gärna hjälper till. Any chance you just getting the keys? Yeah, should just be in my pocket. Och de plockar inte bara upp nyckeln. It's one of those things we just kind of thank you. Great. Is the dog basket around anywhere? Sorry about this. I know it's Okay. oh, that's brilliant. Maybe one in the back and one in the front so I can keep. Valpögonen får kvinnorna ställa upp. That's great. If you could just. Thank you very much. Look at that one. But that one, it likes you. Yeah. Well, thank you very much. Thank you. Varför hjälpte de honom? It's never happened to me before that he had, a person had 2 puppies and couldn't put them on the ground, but gives you a safe impression of a man, so I decided to help. You know what? A man holding a puppy like a baby. It's very sweet. Försöket stöder antagandet att den vårdande typen går hem även hos människohonor. Evolutionen har sett till att våra ungar är jättesöta. Deras stora ögon och huvuden gör dem gulliga. Det utlöser en vilja hos de vuxna att ta hand om dem. När en kvinna ser en man som är snäll mot barn eller djur så stimuleras hennes djupt liggande instinkter. Så en man som vill imponera på kvinnor gör klokt i att bete sig som vårdande och mjuka schimpanshannar. Hittills har vi gått igenom attraktionskraftens lagar och en del av det aporna kan lära oss. Nästa steg. Hur sätter man in stöten? När det gäller charm finns det en apa som är kung, bonobo. Den kallas också missvisande för dvärgschimpans, trots att den är lika stor som schimpanser. Humans, chimpanzees and bonobos share a common ancestor, a kind of evolutionary grandmother that lived 7 million years ago. Bonoboer har till 98% likadana gener som människor. Och precis som människor parar de sig för njutningens skull. Och ofta ansikte mot ansikte. Bonobon är mycket lik schimpansen. De synliga särdragen är mittbenen, den slankare kroppsbyggnaden och de ljusskära läpparna. So chimpanzees have a society which is hierarchical, male-dominated. They hunt, they use tools, and aggression is common. Bonobos, on the other hand, are female-dominated. Females form very strong bonds and coalitions, and they are very playful, tolerant, and cohesive. So, in a nutshell, it's like bonobos are the hippies of the jungle. De två aparterna har helt olika sätt att sätta in stöten. Bonobon är lekfull. Schimpansen är stöddig. Försökskillarna ska nu släppas loss på ett hörlursdiskotek som är fullt av singeltjejer. Men först ska primatologen Isabelle hjälpa killarna att styra sin inre apa. De här två ska vara bonoboer och de här två schimpanser. Bonobos are caring and they're playful. Your approach will be confident but not over-dominant. But ask about them, not just talk about yourself. It's very important that you consider them, that you invite them in the interaction. They have the choice. Today, I need you to embody the dating style that we're going to call chimpanzee. Cool. Right? Chimpanzees are different in that they're a male-dominated society and use aggression. So body language has to be overly confident, right? You are assuming you will get the girl. It's not about allowing female choice. Schimpanserna går in först, fulla av självförtroende. You've got great legs. What time are they open? Oh my God! Go away!
Schimpanskillarna pratar till tjejerna, inte med dem. Our chimp is approaching the girls very kind of in an aggressive stance, touching them in a completely assuming way, i.e. touching them without being invited to touch. We should dance. Let's dance right now. Right now? Yeah. Tjejerna ges inget val. Killarna säger åt dem vad de ska göra. She picks a different perfume. Okay. Lyckades schimpanserna? Mind if I get your number? No, I'm good. Can I have your number anyways? No? But you're moving on to her so fast? You started out with me. Mind if I get your number? Sorry, no. Gång på gång får de nobben. Good luck. Då ska vi se om det går bättre för bonoborna. Pardon me, what's your name? Allie. Allie, I'm Jeff. Hi. I'm Sasha. Kelly. Nice to meet you. What do you do in life? I'm right. I'm Lisa. Nice to meet you, Lisa. Where are you from? Miami. What do you actually do? I'm paralegal. Oh, cool. Yeah. Do you like it? It's okay. De artiga killarna får mycket bättre respons. Gotta go for a spin. Okay, this is great. They're dancing together, she's smiling, he has succeeded in making her laugh. So what kind of stuff do you write? Isolation in its various forms because I lived in Iceland for 3 years. And The only things I know how to say in Icelandic are like "Spituithuk." Oh, this is interesting. He can speak Icelandic and she's very surprised. She laughed and then she touches her hair. So that could be an example of assortative mating, as in like searches like. Bonoborna frågar också om telefonnummer. You give me your number, I give you a text sometime. Bonobon talade med flickan och fick hennes nummer. He was in a nutshell, nice, good looking and fit. So female apes like that. Det goda rådet blir alltså: göm undan den stöddiga schimpansen och släpp fram den trevliga och lekfulla bonobon. Första steget är taget. Nu kommer nästa steg och det kan vara betydligt svårare. Även dominanta hannar måste ibland ta fram sina mjuka sidor. Oftast blir det då som putsning och lite kelande. Grooming is very important amongst primates as a way of basically cementing social relationships, forming close bonds. Male chimps and baboons will often particularly groom females when they're trying to take them away on consortship. Basically, it's their way of kind of chatting up the female. We do that with compliments. Bland människor är det tveklöst så att komplimanger nästan alltid fungerar. I det här försöket har studenter anlitats för att delta i en marknadsundersökning. De vet inte om att de filmas av en värmekamera som visar när temperaturen i ansiktet förändras. De vet inte heller att intervjuaren kommer att smickra dem. We're working in tandem with a local zoo and we're trying to basically do some market Först research. vaggar han in dem i säkerhet. If anything would make you want to adopt a zoo animal. If they're cute or if like Plötsligt kommer en komplimang. threatened or... You have very nice eyes. Thank you. Really nice. Thanks. Sorry. Nu ska vi se om temperaturen i ansiktet höjdes. Den steg direkt, från 33,9 grader till 34,8. Ett tecken på att hon kanske börjar bli lite intresserad. Do you have a boyfriend? No. No. No one wants me. I'm That's forever good news. alone. That's good news. Is it? Yeah. What do you think? Ännu en komplimang och temperaturen stiger 1 grad till. You have very nice eyes, by the way. Oh, thanks. You do. Very nice. Thank you. Sorry. Intervjuaren lyckades höja temperaturen även hos de övriga studenterna. Thanks. I like curly hair. Okay.
Varje komplimang höjde temperaturen. They're nice. Thank you. Den här tjejen var värst. Actually, you are very beautiful. You are. Thank you. Hennes temperatur steg med hela 3 grader. Och om man studerar flickorna lite noggrannare så ser man att även kroppsspråket förändras. Det är den inre apan som visar sig. När aphonan blir putsad beter hon sig undergivet. Hon visar att hon inte är ett hot och att hon är mottaglig för hannens närmanden. Titta på kroppsspråket den här gången. You have very nice eyes. Thank you. Really nice. Thanks. Sorry. Okay, well, not only has her temperature increased, but she looks down, again, quite submissive, but friendly. Hon är inte ensam om det undergivna beteendet. Two chimps meet. Basically, if one is slightly submissive, it grins slightly. That's a fear grin. That's actually saying I'm not a threat. And in the long term, that means I'm friendly. And so that little fear grin has gradually evolved into our smile. Actually, you are very beautiful. You are. Thank you. There, she very clearly, after seeing that kind of physiological change, she also had the body language where she leans forward and then gives him this massive smile. Precis som aphonorna reagerade flickorna med undergivna gester och visade därmed mottaglighet för komplimangerna. Yeah, I think I did blush, yeah. I think I probably blushed, yeah, when I received those compliments. It was quite cute. Yeah. Så aporna putsar varandra och vi människor använder komplimanger. Andra primater har egna små trick. Ceylon-makakhonan brukar visa sina blå ögonlock för att flirta. För bonoborna hänger mat och sex intimt samman och de lever i matriarkat. Honorna väljer vilka de vill para sig med och de tar för sig av maten först. Vad gör hannarna åt det? Ja, de sitter helt enkelt och väntar tills honorna har ätit färdigt. Hos schimpanserna däremot är hannarna själviska och delar helst inte med sig. Ändå är det så att honorna parar sig oftare med dem som delar med sig. Nästa experiment ska visa hur det fungerar bland människor. Kan generositet hjälpa försökskillarna att få ett ja? In this experiment, we're setting up a speed dating scenario. We're going to assess female reactions to 2 very different types of male behavior. Ben ska bete sig som en bonobo och vara givmild. Medan Charlie ska uppföra sig som en mer självisk schimpans. These might not appear huge, but they are signals, i.e. indications of future potential for investment and sharing of resources. Schimpansen Charlie får börja. Hi. I'm Charlie. I'm Courtney. Courtney. Nice to meet you. Can I get you guys anything to drink? Coke. Okay. Can I have a water? Sure. Thank you. This is very interesting. He jumped to order first, i.e. he didn't defer to her. In primate terms, this is equivalent to what male chimpanzees do in that they have priority access to food. So clearly she didn't like this, and you can see kind of the gesture in the eyes. Can I get you guys anything to drink? I have just a Coke. Coke? I'll have a water. Okay. Thank you. Exactly the same happened in this case. Her lips become tight and kind of her stare more fixed. He immediately becomes a less attractive ape. Dags för bonobon Ben. Hi. Drinks? Sure. Can I have a water, please? Sure. I'll have a tonic water, please. Tonic water? Sure. Yeah, thanks. Immediately we see that Ben is being
more bonobo-like, if you want. He's being more open, more friendly. He's attentive to her. He waits for her to order. You can see the difference in her face. She's smiling, she's more open. There's not that rigidness that we just saw. Nu kommer det avgörande provet. Att dela mat. Som schimpans kommer Charlie förstås att ta först. It didn't really I guess it didn't really pan out super well. But I work for a medical supply company. The first thing that happens is that Charlie pulls immediately the food towards him. She looks downwards. She is not happy, and she drinks from her glass. This is parallel to what great apes do, called displacement behavior, repetitive self-scratching, for example, that serves to appease stress. One of my best friends. Please. Thank you. You visit the other galleries often then too? He is very explicitly offering the food to her. He is giving her priority access to food. This mirrors what happens in bonobo society, where females have priority access to food. It signals the potential of investment, of caring in the long term. Good luck. Take it easy. De här dejterna är över. Thank you. Bye. Vad tyckte flickorna om killarnas uppförande? I remember Ben most of all because Charlie was kind of was uncomfortable and terrible. And I guess I kept trying to make eye contact with him, but he seemed like he wasn't really there all the way. But Ben was nice. He let me order first, and he took a back seat kind of when it came to all that stuff. So it was a little old world charm. The second guy I enjoyed much more. I noticed that he stood up when I came in, and he waited for me to sit down. Just simple things to show that he, was caring and was respectful and, polite. What primates teach us are the behaviors that are deeply rooted in our evolutionary past. These preferences have to do with indications of generosity, niceness, i.e. non-threatening behavior, and likelihood of sharing of resources. Med andra ord, i människornas värld är bonobo-beteende bättre än schimpansbeteende. Vi har sett att olika aparter har olika parningsvanor och deras parförhållanden är också olika. När schimpanshonor är i brunst kan de para sig närmare 50 gånger om dagen med upp till 8 olika hannar. Gibbonapor är mer som människor. Det är de enda aporna som har livslånga parförhållanden. För de flesta primater är det viktigt att vakta sin hona. Den här hannen jagar bort de andra hannarna från den brunstiga honan som han betraktar som sin. Han försöker se stor och bestämd ut för att få alla rivaler att hålla sig borta. Hur gör då människohannen när en rival försöker ta hans flickvän? Finns det likheter med aporna även i det avseendet? I det här försöket används dolda kameror. Sofia och Marco har fått parmassage i present. Sofia är införstådd med experimentet. Hennes massör heter Paddy. Han ska stöta på Sofia med hennes pojkvän i samma rum. Kommer Marco att vakta sin hona eller kommer han att vika undan? Yeah, if you just want to lie down on your front and if you just pop your head into the hole here. Massagen kan börja. Hiya. Sorry I'm late. You right, guys? Hello, you just want to pop your head in here? My kickboxing class overrun. Had to show some of the new black belt students some extra takedowns. You can immediately see the tension as he realizes a male masseuse is going to be touching his mate. It's as though another male is going to be grooming her. Sophia, is it? Yes. Hi, I'm Paddy. Hi, nice to meet you. How you doing? Good, and you? Yeah, I'm good, thanks. I'm good. Oh, look at that. He's got clenched jaw and flared nostrils. It's all the signs of ape aggression. It's as if he's preparing for a fight. Are you really tense up here? Am I? Yeah. Must be something stressing you out.
Oh, he's clearly getting worked up, and he's having to lie in a subordinate position. And obviously, he'd like to be dominant. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. You talk too much for a good massage, you know? I'm just trying to... No, this is my girlfriend, but... Man, I'm just trying to... Well, baby, calm down. Just do the massage, you know? I'm just trying to do my job, Baby, mate. calm down. It's no big deal. Do your job. Talk less, you know? I'm just talking to my client. Direct eye contact, threatening without the use of physical force. Chimps will do everything in their power to avoid conflict. They do a big threatening bluff to try and make the other one back down. Anything to avoid actual physical injury. Wow. You meant to relax with a massage, mate. Your body's absolutely beautiful. Yeah, before you go, I'll give you my personal card, and then if ever you want another one, you can just let me know. I mean, I do house calls as well, so if you're busy, I can always come to you. So I do that just for special customers. Okay. Thanks. Yeah, no, I'm not comfortable here. No. No. What's cracking, mate? What's the matter, What's mate? your problem? What do you need? This is my girl, you know? That is classic mate guarding. He stood up, he faced off the masseuse, he pushed out his chest, he turned his arms out, sprawled his legs. He looked just like a chimp that was about